Det slår faktiskt de flesta. Det är Linus Hallenius i Hammarby. Kolla! Ner på bröstet, lätt över backen. Och så en volley bort det. Ja, det är sagolikt. Det är så härligt att se att vi i Skandinavien kan göra en liknande mål. Och den här killen har ju haft en fantastisk säsong. Vi måste se det en gång till. Bröstet, lätta över och smack. Jag vill inte sätta någon press på Linus Hallenius, men det där klippet ligger faktiskt på Gazzetta dello Sports.